Hejsan allihopa! Nu ska vi testa någonting som är väldigt, väldigt nyttigt. Nämligen antioxidanter. Och det har vi här. Vi har tre stycken produkter som innehåller väldigt mycket antioxidanter. Vi har röd och vit här har vi också. Och sen har vi rosé som innehåller antioxidanter allihopa här. Så då ska vi börja med detta. Vilken ska vi börja med, tycker du, Irina, av antioxidantprodukterna? Röd. Röd! Bra val. Då provar vi detta här då. Det är roligt. Får jag också testa? Nej, det går inte. Nu ska vi bli nyttiga. Antioxidant. Känner du av någon skillnad? Mm, jag känner mig mycket nyttigare. Det är bra för immunförsvaret.